Hej på er och välkomna till den lilla skogsdungen utanför Frölundaborg. Det är sommar, det har precis varit ett ganska så tufft fysträningspass här i skogen, eller hur Adam? Jajamän, det var tufft. Jag fick springa lite ruscha här, så det var uppfriskande måndag. Ja, hur mår benen? De är lite sega nu, men det är så det ska kännas tycker jag. Ja, vad blev det? 9-10 ruscher upp för backarna här? Ja, jag klar med 9 och vissa fick springa 10 där, så det var, jag slapp en i alla fall. Ja. Hur har sommaren varit annars för dig så här långt? Det har varit bra. Det var tufft, hård träning och men väldigt roligt. Det är bra grabbar i laget och jag är ny här, så det är, man lär känna allihopa runt om föreningen så där, så det har varit en rolig tid. Ja. Ny här, men vi ska gå tillbaka till hur allting började en gång i tiden egentligen i Jönköping. Berätta hur kom det sig att det blev hockey och hur började det? Nej, det var väl som många andra, farsan tog med mig ner till uterinken där i Huskvarna. Jag är uppvuxen och började sen spela där i hockeyskolan med HV71 och spelade där hela vägen upp och kom i A-laget och lite på den vägen här. Hur många år var du då när du började? Ja, det kan ha varit en 4 år kanske, där någonstans. Jag vet faktiskt inte riktigt själv, men det är där någonstans kan jag tänka mig. Det är nästan så du lärde dig åka skridskor innan du lärde dig gå då? Ja, det är väl ja, något sånt, ja. Hur kom det sig att farsan tog med dig då? Var han också hockeyspelare eller? Nej, det var jag har en äldre brorsa med, så han höll på lite och så var det väl smidigt att ta med mig samtidigt. Och så fick jag kravla runt lite på isen där samtidigt och kan jag tänka mig. Så det, men det var roligt och jag fick ju vara med brorsan här, så det var skoj. Ja. Vad var det då som lockade med hockeyn? För jag tänker man är 4-5 år gammal och behöver snurra på sig de här skridskorna och man ramlar och det är kallt. Vad var det som lockade med hockeyn egentligen? Jag vet faktiskt inte just, jag kommer ju faktiskt inte ihåg så långt tillbaka om jag ska vara helt ärlig. Men någonstans har man ju tyckt det var kul, annars hade man inte fortsatt. Jag vet inte vad det var. Det var var med kompisar och det var lite tävlingsmoment så med, kan jag tänka mig. Det var roligt helt enkelt. För du har hållit på med en del andra sporter också, har jag förstått. Ja, jag höll på lite med fotboll och brottning när jag var yngre med. För brottning då är ju en individuell sport. Vad var det som var så roligt med det då? Det var nog samma där, att jag farsan tog med mig. Det var lite kamp och sådär. Man fick gå in och gnugga lite med varandra. Jag tyckte det var kul och jag tyckte det var rolig träning helt enkelt, och det var kul att tävla både individuellt och i lagsport, så det var en bra blandning och jag testade på lite olika sporter. Hur bra var du då? Hade du kunnat nå eliten även i fotboll och brottning tror du? Ja, det vet jag inte, så att säga, men jag hade väl lite talang för det med, det tror jag, men det blev ju hockey till slut ändå. Ja, vad var det där som avgjorde till slut att du satsade på hockeyn då? Ja, där var det nog mest att man tränade mycket mer i hockeyn och man hann helt enkelt inte med de andra sporterna. Och då blev det bara automatiskt att det blev hockey. Jag kommer inte ihåg att jag fick välja eller att jag stod och valde. Det var bara mer att det blev så av sig själv på något sätt. Du, jag tänker på Zlatan. Han är ju en ganska unik fotbollsspelare, för han har ju sin karatebakgrund som han använder sig av en hel del ute på plan. Hur mycket av dina brottningskunskaper använder du som hockeyspelare? Nu för tiden vet jag, använder nog inte så mycket längre, men jag tror det har hjälpt mig väldigt mycket i hockey. Smidighetsträning och sådär, och smidig hur man kan lösa lite situationer och sådär och komma undan eller sådär. Så jag tror det har hjälpt mig väldigt mycket i hockey. Mm. Och det är inte särskilt sannolikt att du förlorar en fight om du skulle kasta handskarna, eller? Ja, det är väl en annan grej på isen där kanske, men möter någon jämstå i laget här på brotten, då tror jag har haft en bra chans, det tror jag. Men du, ursäkta mig att jag säger det, men du ser inte riktigt ut som en brottare egentligen. Nej, är det fint? Du har ju inte den här riktiga brottarkroppen. Nej, det stämmer. Jag höll ju inte på så jättelänge heller, okay. Så han vill aldrig få den då, men lite teknik och sådär med. Så. Hur är det med styrkan annars? Hur ligger du till där inne? Jo då, jag ligger helt okej faktiskt. Man går ju mot sin kroppsvikt och så har alla att man ska vara godkänd och grön eller röd då som det heter, men man ska vara godkänd och så lägger man upp en plan med tränare hur mycket man ska ta, så jag ligger helt okej till det. Du är på god väg?
Jag är på god väg, absolut. Du är ju född och uppväxt då i Huskvarna och har spenderat hela din ungdomskarriär i HV71. Och så kommer du nu då raka vägen från Svenska Mästarna. Hur är det att för första gången nu då inte spela på hemmaplan så att säga? Mm. Nej, det är lite annorlunda, absolut. Kommer till en ny stad och måste hålla på och fixa lite med lägenhet lite runt omkring och sådär. Hemma har jag ju varit där så länge med, så känner alla runt om i föreningen och sådär. Och du vet ju hur det funkar liksom. Så här det blir lite nytt helt enkelt, och det är spännande det med att få lära känna lite nytt folk och sådär och se hur det funkar. Mm. Varför blev det en flytt överhuvudtaget? Nej, men det var lite fram och tillbaka med HV där, och sen kände jag att det skulle vara jäkligt spännande och spela någon annanstans, och då ville jag verkligen hit till Frölunda. I och med att jag har barn och sånt där med familjen nu, med att det är inte så jättelångt från Jönköping, och att jag tror att vi i Frölunda här har en väldigt bra chans att vinna med. Mm. Så du ser det inte som ett nedköp nu att gå från Mästarna till ex-mästarna? Nej, absolut inte. Jag tror vi har goda chanser att vinna, och det är lite därför man spelar med. Mm. Du, förutom SHL-hockey då, så har du ju också prövat på hockey i både NHL och KHL. Berätta lite om det äventyret, eller de äventyren. Ja, jag var i USA första. Spelade 2 år. Spelade för det mesta i AHL, och man fick även testa på och spela någon match där i NHL. Så det var ju jäkligt häftigt. Det är ju det man har siktat på någonstans. Det är ju dit man vill komma och där man vill spela. Så det var ju ändå en jäkligt häftig upplevelse och ett mål som man har kämpat för, en dröm liksom som kom i uppfyllelse. Så det var en väldigt rolig tid, och jag hade skitkul där i USA. Och sen så efter USA så åkte jag till Ryssland där, och där var det också en erfarenhet. Det var också lite annorlunda. Roligt på vad man spelar i Ryssland sådär. Men där jag var, var det lite som att åka tillbaka lite tiden, men det var lite ryskt. Ja, helt enkelt. Exakt. Men det var också jäkligt skoj. Vi var ett gäng svenskar där med, så vi hade kul. Men jag har varit ju skadad nästan hela den säsongen, så den blev lite förstörd. Mm. Var det roligast att spela hockey, tycker du, i USA eller i Ryssland? Jag hade väldigt kul i USA, måste jag säga. Så det, jag ser tillbaka på den tiden som jäkligt rolig och något man skulle kanske vilja göra igen. Då. Mm. Lite bättre gangsterrap i USA också än i Ryssland, eller? Ja, jo, det är det. Jag såg ett gammalt klipp där du snackade om det. Att du gillar det? Du gillar den musiken? Ja, jag gillar det mesta. Men ja, det gillar jag. Men det var väl ändå ett par år sedan, tror jag, du måste sätta. Ja, det var några år sedan. Jag tror det. Men du var ju i Detroit, som är ju Eminems hemstad. Ja, absolut. Fick du chans att träffa honom någon gång? Ja, eller? Men jag var ju på 8 Mile Road där, så det är hans hood. Ja, men han kom inte ner i omklädningsrummet. Han är ingen hockeyfan kanske? Nej, ja, jag var väl inte uppe tillräckligt för mycket heller kanske för att han skulle dyka upp där, men nej, han fick jag tyvärr aldrig se. Nej, okej. Okay. Vem är den stora idolen när det kommer till den musiken annars då? Nej, jag vet inte. Jag har väl ingen sådär något speciellt. Jag är nog en allätare. Jag kan gilla allt från gammal svensk musik till rap. Liksom. Mm. Jag kör det mesta, tror jag. Ja, okej. Okay. Du, på tal om Detroit, så gjorde du som sagt 2 matcher i NHL och 1 mål. Du är ju 50% i NHL alltså. Det måste ju vara någon form av svensk rekord nästan. Inte ens Erik Karlsson kom ju upp i de siffrorna. Nej, han har spelat lite mer matcher med mig. Och han är väl ändå nära att ligga där ändå. Men nej, som sagt, jag fick hänga dit en balja där. Och det var också grymt kul att få göra. Och vad minns du av det ögonblicket då? Nej, man har väl kollat på någon gång sådär. Och man blir otroligt glad och lite euforisk, om man säger så. Så det var en häftig känsla. Mm. Hur kommer det sig att det inte blev mer än 2 matcher i NHL, tror du? Ja, det vet jag. Jag kan tyvärr inte svara på det. Jag kom upp någon gång med, men jag fick aldrig spela. Och sen så var det inget mer. Och sen året efter så åkte jag det. Men planen är att ta dig tillbaka dit, eller? Ja, absolut. Antingen dit eller
någon annanstans utomlands skulle jag vilja prova på en gång till nu när man ändå är hyfsat. Ja. Mm. Någonstans där det är lite mindre ryskt då kanske? Ja, vi får se. Ja. Men då måste man ju spela bra med, så vi får se vad som händer. Mm. Men nu är du som sagt här då. Och vi var inne på det lite förut, men vad säger du om Frölunda som lag, som klubb, som organisation så här långt? Jag har ju bara sett Frölunda utifrån innan, och då har man verkligen sett att de spelar fartfull hockey, rolig hockey, och det verkar jäkligt skoj att spela i Frölunda när man har sett utifrån då. Nu när jag är här så nu har vi inte varit på isen, men det är härliga karaktärer i omklädningsrummet och bra ledare och härligt folk runt omkring föreningen som fixar dona för att vi ska ha det bra liksom. Så det är bara positiva intryck än så länge. Mm. Vad ser du några skillnader mellan HV och Frölunda så här långt? Nej, det är lite små grejer så där. Det är lite större stad, det är lite annorlunda än lite mindre städerna. Men jag får väl se sen när säsongen börjar om det är något som verkar väldigt annorlunda, men det kan jag inte tänka mig. Tjejerna jagade inte lika mycket på Avenyn som de gjorde hemma i Jönköping? Nej, det behöver jag inte vara orolig för hemma här, kan jag säga. Så det är lugnt. Nej, okej. Okay. Ja, blygsam kille. Du, vad har du för mål med den här säsongen nu då? Nej, men som mål har jag att jag ska försöka spela så bra som möjligt, försöka hjälpa laget och göra en bra säsong individuellt. Och som lag så är det ju absolut att vinna i det vi ställer upp i. Nu har vi vunnit här CHL två år i rad, så det skulle vara kul att kunna vara med och kanske försöka vinna den en gång till. Och sen så är det ju häftigt att vinna SM-guld liksom. Så det, stå på Götaplatsen? Det skulle jag verkligen vilja göra, så det hoppas jag och tror på att vi kommer göra. Mm. Du, om vi backar tillbaka till NHL lite kort bara, nu har du ju tillhört Detroit innan, men vilket skulle du säga är ditt favoritlag i NHL annars, om du får välja helt fritt? Förr var det nog, det var nog Detroit som var där. Det var ju mycket svenskar, det var de man kollade på med Lida, Zäta och alla de som var där, Kromvall. Men nu, jag kollar inte så mycket på hockey längre sådär. Du gör inte det? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det finns lite annat att stå i med sådär, eller så det kan vara skönt att koppla bort det lite, ja, tycker jag. Du värderar att sova på nätterna nu, kan jag tänka dig. Ja, det gör jag, absolut. Ja. Det är inget speciellt favoritlag, det tror jag inte. Vem hade du som idol när du var liten då? Som idol så hade jag Johan Åkerman. Han spelade i HV där och kollade på honom när jag var yngre. Även Fredrik Olausson där innan. Mm. Vem skulle du säga är världens bästa hockeyspelare idag? Ja, det är väl antingen Erik Karlsson eller Sidney Crosby eller de. Men du tycker Erik är där uppe bland de riktigt? Ja, absolut. Ja. Han spelar ju grymt liksom varje säsong, året och år in, och gör det jäkligt bra. Och ändå blev han inte årets back i NHL, man blev nästan lite förbannad. Ja, det tycker man att han var värd faktiskt. Ja. Det var synd att han inte blev det. Du, när du inte är här på campus eller i Skandinavien, vad ägnar du tiden åt då? Just på veckodagarna här så har jag en lägenhet, så åker jag hem. Så blir det bara att äta och försöka vila. När vi tränar hårt så orkar inte göra sådär hemskt mycket. Jag har en polare som bor nära mig med sen innan, så vi är ute och käkar lite ibland. Och tar lite lugnt. Mm. Annars åker jag hem till Jönköping till tjejen och min dotter då, på helgerna. Så det blir att vara med dem då när man missar den tiden på veckorna och sådär. Du får inte med dig dem hit nu då? Nej, de stannar hemma lite nu under sommaren, men sen under säsongen så flyttar de med upp. Ja, okay. Så det, nu blir det lite pendling. Mm. Det är skönt att ha dem här sen då när det väl smäller. Absolut. Du, till sist då. Det är slutet av april 2018. Fullsatt Skandinavium. SM-final nummer 7. Vilka möter ni och vad händer? Ja, du. Vilka skulle vi vilja möta då? Kanske skulle vi möta Skellefteå. De brukar vara bra. De hade ju en match 7 förra året med Frölunda, så vi vinner i sadden. Och vem avgör? Vem avgör?
Det blir väl någon forward som vanligt. Jag antar att du lägger en sån lång, god, svepande ja, pass det hade varit härligt. Upp på offensiva blå då? Ja, det hade varit härligt. Och ett friläggspass och Grönström skickar in en kryss. Det tycker jag låter som en alldeles utmärkt idé. Ha en trevlig sommar. Tack för att du tog dig tid. Ja, tack.